Alltså det är jättekallt ute. Sara, du får ta igen. För ikväll är vi här. Så med mina bestick. Först jag gör när jag går till min syster där Rosa. Tjo Jocke. Alltså skräll din syster Jocke att hon går på toa det först hon gör. Jag försöker fatta den här. Just inte ens sova. Fan, öppnar man en sån här skit där? Om du har burat in i mat. Så. Ja. Hej. Hon är ledig. Nico, varför inte du på plugget? Din bror trodde du var på plugget. Han ska gälla nu. Ja, vill du smaka? Nej. Jo, här. Nej, det ser jättegott. Här, det är jättegott. Det ser jättegott. Det är liksom gratis. Sån här rör. Varför? Så mycket blir det hos dig. Din bror hälsar. Han tog en gratis av affären. Gratis? Mm. Det heter lägg i fickan och spring. Tre stycken jag kollar på mig när jag äter. Och din bror är en av dem tror jag. Som kollar på mig när jag äter. Som blir kåt på mig när jag äter. Du blir det. Ja. Det här är inte ens mat. Mm. Är du sjuk? Mustafa 007 gick med. Jag vet. Du får inte vara sjuk. Du ska med på festen på fredag. Sa din bror. Jag är inte sjuk. Jo, i huvudet. Mm. Umgås med dig för mycket. Jag tror att jag kan umgås. Jag vill skaffa typ alla vänner.
Men det var jättegott. Fan vad segt det var att sätta sig alltså. Stackare. I natt var det fan segt. Slocknade bilen bara. Slutar om 2 timmar. Vad är det då? Nej. Jag slutar annars. Kan inte du göra en sån här smoothie åt mig? Va? Kan inte du göra en sån här smoothie åt mig? Det ser ju fett gott ut. Hur mycket kostar det? Bra. Vad kostar det? 15. Fan, har du köpt den där? Det var jobbigt, men bäran måste jag vara frusen. Kul, frusen. Hallå, fråga Nick, kommer vi ta bilen till festen på fredag när vi ska åka buss? Hur fan ska vi ta bilen? Hade han tänkt om vi alla tre ska dricka? Nej, buss. För vi kan inte ta bilen om alla ska dricka. Har du tänkt det? Fast det är ju också en fråga. Min syster är kaffe. Jocke snabbt.